Ditt namn och roll på Atea. Jag heter Rakini Margareta Ochola och jag är RPA-specialist med ett stort intresse för AI. Hur bygger du Sverige med IT? Jag bygger Sverige med IT genom att automatisera processer åt kund och på det sättet frigöra deras tid så de får göra andra saker. Hisspitcha. Varför ska man vara konsult på Atea? Att vara konsult på Atea innebär att vara öppen för möjligheter och för olika utbildningar och att ha roligt. Man får jobba med jättemånga olika kollegor runt omkring Norden. Det är superkul. Kan du Ateas värderingar? Jag kan dem. Jag kan bara inte komma ihåg dem just nu i stunden. Men en av dem är... Ja, det vet jag inte. It's completely gone. Ateas värderingar, det är ju typ att vi vill mer, vi sätter laget före jaget, vi tar personligt ansvar och vi brinner för det vi gör. Snyggt! Mm. Vilket är ditt stoltaste minne? Mitt stoltaste minne är nog när jag föreläste för studenter på en yrkeshögskola om AI utifrån ett etiskt och juridiskt perspektiv. Vad är det bästa med att jobba i IT-branschen? Jag tycker att det bästa med IT är att det finns så mycket möjligheter. Det finns så många områden man kan påverka med IT. Många olika slags kunder. Tack!